känner välkomna. Nytt avsnitt. Ska försöka få lite mer procent i det här spelet. Jag var här i världen sist och fick allting utom en bult som jag saknar. Så jag har precis köpt ett nytt vapen. Den här. Så jag får fullt här också. Jag tänkte det kan vara bra att ha. Jag har så många jag ska köpa vapen utav. Vi får träna upp det vapnet. Fick jag se även här också. Det här vapnet. Den här är bara level. Den här är bara level 4. Den är inte uppgraderad helt. Max heller så. Nu kör vi nästa då. Där har vi fullt. Där saknas det en jävel. Precis. Där har vi också fullt. Ja. Där saknas det massor. Vi åker dit då. Vi känner det roligare den här gången. Helvete sist. Vi ska plocka upp den här. Grejer till draken där. Svampar och grejer. Usch. Jag tror jag slapp det se det mesta. Nej, den här banan. Bra, även väl. Här är det jobbiga här banan. Så. Ja. Det är ändå jobbigare för fan. Jag ska flyga runt ännu mer. Vad är det jobbiga banan för? Ja, ja, vi börjar väl med de här. Här kollar vi massor inte ut. Vad är det här? Rift där borta. Jävlar, hitta den här. Ska ni ställa fan mig. Jävla flyt. Kanske ska skita den här då. Jävla, kanske kommer till den där även. Så, där är en rift tillbaka igen. Ja. Jävla skit, jag hittar någonting. Där. Alltså där vill hitta jag också. Det är så den där jag ska leta reda på. Så den ska leta reda på. Va? Vänta, det har jag tagit tre tycker jag redan. Jag har gjort någonting bra nu. Vadå? Lite, fan, jag har gjort någonting. Ja, jag har gjort någonting från och framsteg på spelet. På den här banan. Jag har fler sådana här lådor. Jag kan inte mena allvar. Ja, här är maskerna. Helvete, de här ska plocka upp alltså. Okej, ja bra. Då vet jag vart de här någonstans. Där är en sån där också. Jag kanske fortsätter. Det känns som att dit kan inte komma med det här. På det här avståndet. Rifter upp också eller? Nej, det är inte. Vad är det då då? How? Hur? Så rifter skulle hjälpa mig. Uppenbarligen gjorde inte det alls. Hur ska jag komma dit till där då? Där går lampan. Se hur man ska flyga då. Jag ska flyga på den här rampen. Måste ha fart någonstans först. Jag vart är mina rampstationer någonstans då? Jag vet inte hur de ser ut heller. Det är en absolut båda okej. Bra. Åh. Jag ska sudda med den. 4 och 7. Ja.
Ta den där även då. Det är 4 och 7. Bara ta ihop här då. Alltså jag skulle leta... Jag skulle leta grejer liksom. Gud vad skit. Jag får ju en massa annat skit istället. Men vi kör väl då. I alla fall någonting jag vet jag ska göra. Det här var fan inte så. Nej, det låste. Vad ska jag göra? Jag måste ha, åka för den här. Hör. Ja. Åh oh, nej, det börjar det. Precis, jag kan släppa gasen för att få fram farten bara, för då har jag kört. Alltså, står ni mig? Jag kan titta på kartan för då har du kört igen. In i tunneln där. Var den där rampen? Här borta. Det är helt sjukt. Vad behöver vi göra så här? Jag kan titta på kartan här där. Det är det som är problemet. Här är tunneln. Vinkeln, så jag kan inte sätta vinkeln heller. Det gick där, det är grön. Det är också grön. Jag kan lägga med en då. Missat den gröna, eller? Jag förstår inte hur fan jag ska upp den där då. Alla är gröna här nu. Ska det inte vara gröna? Mer. Vi skitar även då, ta en annan jävla längre bort istället och ta typ den här borta eller någonting. Hålla, och så hålla så här kontrollen, tre grejer för att kunna göra någonting. Det känns som hoppa heller. Jag inte ens hoppa. Här får du rött. Där då. Jag kan inte skjuta sönder det heller. Lida på den, var det inte det? Jag kan inte hoppa ner. Jag kan hoppa ner. Så också har ström den här också, eller? Och säkert att fart här inne också, spränga sönder saker. Stanna då. Ta grejer då. Helvete alltså, vilken jävla skitspel. Vart faller han nu då, Tanta?
Där borta. Ja, det kommer kapta på. Nej. Tjena, tjena. Jag vet inte hur jag ska upp det här. Det här är ju en dator. Det går ett helvete det här spelet. Jag vet inte vad jag ska göra med de här grejerna. Det är ett problem för mig. Jag vet inte vad jag ska hitta på. Där är en ramp också. Ta den vägen. Alltså det är jättesvårt det här. Jag vet inte, jag skulle vilja åka fortare tid, men det kan jag på inte göra. Jävlar. Oj jävlar vad folk det var här då. Helvete. Skjut på där. Okej, nu ska vi se en jävla här. Hoppas det räcker att plocka upp sju då. Jag behöver plocka upp alla jävla allihopa som finns på kartan. Hoppas på det. Så inte det är så tyvärr. Så fem av sju då. Det finns ju mer på kartan än fem. Liksom. Det finns ju mer sådana jävla gubbar. Alltså. Hoppas det räcker med det då. Så inte det. Alltså. Svårt. Ja, här är en sån här jävla grej. Här ska man till åka fort igen. Hur ska lyckas med det liksom? Förstår inte. Här är en fort grej. Räcker med den där. Jag vet inte hur de här funkar. Vad händer nu? Kommer till andra ställen? Jag vet inte, det händer ingenting, eller? Jag vet inte vad som händer. I'm so sorry. Här är jag får ju dräkter i och för sig. Det måste jag låsa upp och ha ju. Okej, här är en till där. Det är en till jävla. Bort hit då. Same, which is making me wonder what else there is about the Lombaxes we still don't know. Jag verkar inte finna något mer, va? Det är någonting över här på den här sidan. Kolla vad det händer här. Här borta, vi kollar här då. Står jag där men inte ska stå upp på den. Fan, nu kommer jag inte komma härifrån. Drift där borta, vart där borta. Jag har någonting här borta också. Jag kanske har någonting jag kan hämta. Här är en rift. Här kan jag hitta saker. Här är det. Bra. Bra, skönt. Jag fick någonting annat att leka med en stund. Pff. Jävlar i helvete. Här blir jag. Den där jävlar också. Är det bara sådana eller? Jävlar måste hoppa högt också. Ah, ja, kul. Lite nytt. Åh, helvete. Måste hoppa. Vad fan ska jag hoppa upp där då? Åh, hoppa. Oh my fucking god. Skämt du väl? Åh, du skojar med mig.
Hoppa dit va? Nej, jag ska hoppa till den andra sidan först. Det kanske finns hopp då, men det var så jävla tajt. Jag måste ju ha dem som åker förbi, jag kan inte spränga. Det måste jag hoppa över. Okej, Riff, det är bra att jag körde slow motion där. Alltså det här, fan, jag hade rättat ut det där. Åh, helvete. Tur att det var... Tur att det var det som sagt, att det kom upp slow motion där. Alltså. Kör. Okej, det var lite roligt. Ska vi se, fan, det är en mask precis här. Det är den där också. Mask finns mycket här hemma här. Fan, ska vi locka fort bak? Vad är det då? Okej. Okay. Fan, här. Titta, här är ju... Titta, här är det man kan sätta på grejer. Ja, fan, jag hade hittat den då. Jag tror de är inne nu. Men det är för ingenting, eller? Vad händer ingenting? Det är så rörigt. Den här banan gillar jag inte alls. Varför den där jäveln? Ska jag hoppa dit eller? Min lås. Den här plattan lyser liksom för varför grönt där. Men vad fan, varför? Men jag skulle hitta här för att komma. Skämtar du med mig eller vilken sån här gömställen det är då? Här är den ny, visst fan den är ny. Fan, jag får hitta till den. Okej, okay. Oh, ja. Nej, det här känner jag igen. Christ, vad bökigt det här vart idag. Okej, okay, jag ska runt hela skiten. Inga bomber på den här tiden. Hoppade faktiskt där, gjorde inte det. Fan, vad kommer nu? Ja, det var sista som var också. Skämtade med mig. Well, look at that. Han var inte lika svår som den förra. Två sa han där. Nej, det är okej. Okay. Jag fick alla tre. Bra. Bra, bra. Får jag komma ner här borta? Ska vi se då. Var det fritt att hitta riffet där? Jag tar dem för. Jag tar den här gubben sa vi ju. Den då? Den är uppe. Prova att åka upp här. Åka upp här. Där kör, är det där en ramp eller? Är det fan en ramp? Här är fan, kan det vara en ramp här? Nej. Bra tänkt. Jag ska komma dit upp, seriöst. Jag ska komma dit upp. Alltså,
Vi ska gå upp där liksom. Vi ska gå upp dit upp sen. Men vad fan är roboten då? Vad tog skeppet vägen? Där är skeppet. Alltså, jag håller in en knapp redan. Hur ska du lyckas kunna hålla in fler knappar då? Samtidigt liksom. Jag ska klicka på den där. Jag hamnar rätt. Ifall den knappen klickar på som jag ska klicka på. Kommer kapten. Det är samma knapp. Hur är det med nu? Brother Lombax does it again. Here's a sick looking chest piece to go with those sweet, sweet legs. The only thing missing now is a righteous helmet. If you collect the rest of the lorbs, it's yours. Som sagt, då var det nog mer skit man ska ta där. Ska man ta dem här i alla fall då? Fan, drygt. Den är inte svaret på. Fan, jag... Va? 1, 2, 3, 4, 5 till. Där. Bra, jag hittar honom dit. Var det direkt? Va? Det är färdig kapp. Åh, nej! Jag höll i den. Nej! Fan, vad hände där? Nej, vad hände? Jag var ju på den, fan. Jag var ju på den. Fan, vad hände där? Vad hände ingenting? På den, ja. Jag var ju på den. Fan, jag var ju på den. Varför hände ingenting? Ja, det är där tur kommer jag aldrig ha igen. Du är fast. Kolla. Hur ska du hoppa än? Ska jag följa de här linjerna? Ska jag följa de här blåa kanske då? Jag gick. Alltså det är helt sjukt. Håll tillbaka nu eller? Ska jag ta det här? Ja. Det kommer den igen. Där är den ju igen. Ja, då tappar jag farten igen för att jag var tvungen att... Gira mig. Går det som ett tag när man inte har farten. Det är ganska enkelt. Jag kan skjuta dem. Vad kan jag skjuta? Oh my god. Nej, jag orkar fan inte den här världen mer. Finns det något mer man kan göra här eller? Den här skiter jag. Vi tar de här jävlarna lite. Den här kan jag inte heller klara av. Ja, jag gör upp det här för idag. Se hur många procent jag har fått nu då. Börjar med 76. Jag vet inte hur mycket jag fick förra avsnittet för jag har kört vidare. 89. Det är bra fan.